1152 i matte 1a, 1162 i matte 1b och matte 1bc, whoops, 1265 för matte 1c. Okej, 1152 för matte 1a då. Beräkna utan räknare differensen mellan a. Skriver jag a här. Jag tror jag har tagit den här redan. A. Så en tiondel. Subtraher med en hundradel. Så. Så har vi 10 minus 1. Det måste vara 9. Så 9 hundradel. Ska vi titta. Så 0,10. Subtraher med 0,01. Vi lånar. Då blir det 9. Här blir 0. Här har vi 0. 0,09. Ska vi ta på B. Ser vi. En hundradel. Hundradel. Subtraherar med en tusendel. Då har vi nolla där. Som vi lägger in. Så har vi 9. Och den här blir 0. Så 0. Och vi har en till 0. Det vill svara 0,009. Ska vi titta. 0,01. Och sen så drar med. Då har vi 0 där. Vi lånar. Så har vi 9. En till 0. 0. 0,009. Då vi se. Vad säger C? 300 delar. 300 delar och 14 000 delar. 14 000 delar. Så har vi, om vi lägger in 0 där, så vi lånar, så har vi 6. Har vi 3 där, då blev 2, 1 då, sen 0. 0, så 16 000 delar. Ska vi titta om det är sant? Så trär med 0,14. Så där lånar vi 6. Här är 2 nu. 1. Så 0,016 eller 16 000 delar. Ja,